32 12 i matte 2a 38. Förlåt för det. Beräkna längden av sträckan x, vinklar med markering och ifär är lika stora. Okej. Okay. Då ser vi i A då, så ser ni två rätt vinkel. Rätt vinkla trianglar. Trianglar. Och den stora har, den här är 90, den där är 90. De har samma spetsvinkel då. Så har vi likadana där. Då är det likformig. Och vi tänker att den stora har nära 90 grader. Det här är 7,2. Och den här är x. Alltså den här. Och den där som jag har gjort nu är x. Och sen den här är 3,6. Och det lättare för den lilla 4,8. Så vi har ingenting för hypotenusan egentligen. Därför att den här är inte hypotenusan. För den stora triangeln. Den här är en av kateterna. Om det funkar som vi har gjort så x dividerar med 7,2. Nej, förlåt. Dividerat med x dividerat med 4,8 är lika med. Jag börjar med den stora 7,2 dividerat med 3,6. Så har vi multiplicerat med 4,8. Multiplicerat med 4,8 så har vi x är lika med 7,2 är samma sak som 3,6 gånger 2 gånger 4,8. Så har vi 3,6 där nere. Så de tar varandra. Så har vi 4,8, 16 lika med 8, 96, 9,6. Centimeter är det. Vi tar B. Den här och den där är lika. Och den där, de delar bägge två. Så de har två vinklar som är lika, så de är likformiga. Det är inte 90 grader, så jag ska inte påstå att det är 90 grader. Så jag ska inte göra det heller. Och den lilla då. Så att den och den är lika. Och den och den också är lika. De delar. Så att jag har 11,7 här och 7,8 där. Det är lite kanske svårare för det liten då. På baksidan är det x. Nej, ser du? Det är inte alls 7,8 där. Den här är fel nu. 7,8 ska det vara. Kan kalla den som basen då. Och det ska vara det här är 2,6. Hoppas jag 2,6 som är basen. Det blir bra. X som är bredvid den som är den här. Bredvid 11,17 är bredvid. Och det måste vara x som är bredvid. Okej. Okay. Om vi har gjort rätt så x dividerar med 11,7 är lika med. Vi började med den lilla. Så 2,6 dividerar med 7,8. Och så att vi har. Om vi multiplicerar 11,7, båda, så har vi x är lika med 2,6. Multiplicerar med 11,7.
7,7. Dividerat med 7,8 är samma sak som 3 multiplicerat med 2,6, eller hur? 18, ja precis. Och då de tar varandra. Och om man adderar alla siffror där det är 9, så vi kan dela det med 17. Så 11,7 dividerat med, vi kan dela det med 3, förlåt. Inte 17. Där har vi 9, så 3. Där har vi 2 där. 3,9. Alltså 3,9 är centimeter är det.